Men de har en Ragnar som man kanske ska tolka det som Ragnaröken. De känner att de har ett tungt lass att dra. Vad skulle jag kunna ge dem för tung gåta då? Vad för trä är tyngst på jorden, den skulle jag kunna ta. Den har lite olika svar varifrån i Sverige man kommer. En ny cell återigen. Vi kallar den fläkten här på fortet. Och med den här skölden, så ska man täcka för den här fläkten. Den blåser med ungefär 100 km i timmen. Och det är inte lätt då. Men det är lätt nu då inte fläkten går. Man ska alltså få den att gå på här på de här haken och trycka in den lite grann till. Så kommer nyckeln ramla ner ifrån den här tuben. Och på det sättet så får de tag i nyckeln. När det är 10 sekunder kvar så tänds en röd lampa. Och den enda sättet att de kan få veta att nu måste de ut. För de kommer absolut inte att höra någonting här inne. Det är ett enormt väsen. Och de hör inte vad de själva säger ens en gång. Får se hur det går. Vad har du för ja, men det är lite rörigt så här i början, men det blir det. Vad är det för regn du har med dig? Vi känner in oss i farten. Jajamensan. Ja. Vi prövar alla möjliga vägar. Ja, man måste känsla lite sådär. Ja, det är bra, ni är inte rädda för tigrarna, för de var länge sedan de åt. Vi måste presentera oss för Gunde. Vad heter ni? 1, 2, 3. En gång till. 1, 2, 3. Det verkar som fortet ska börja brinna. Varje cell ligger som i dimma. Gunde ser ut som han skurit en lök. Men det är bara lite Ragnarök! Ja. Det blev desto bättre när den kom. Right. Ja, det var det verkligen. Den har ni jobbat på. Ja, den var det kraftfullt. Alltså, reglerna de kan ni väl. De behöver inte jag stå och dra här. Att det är 60 minuter ni har på er och det är 7 nycklar ni ska ha så där. Det hoppar vi. Right. Eller hur? Ja. Yeah. Alla regler är inte riktigt de samma. Jag har nämligen lagt in några. Och en av dem är att det är stickdragning till första gåtan till exempel. Det är en förändring för att få det lite svårare. Så det är bland killarna som vi börjar med att dra första gåtan. Och det är bara ni börjar. Ja, det är bara att ta en. Okej. Okay. Nu tar vi för enkelhetens skull den kortaste tickan, för den är bra mycket kortare än de andra två. Det är Bert. Det var ingen tvekan om den saken. Det är ingen tvekan, det är Bert. Du följer med alla upp till Fallerfara. Han har säkert... Lycka till! Han har säkert en lätt gåta åt dig. Han har säkert en lätt gåta åt Bert. Ja, men Bert är klurig. Ja, men han var lite orolig såg jag. Han försökte blanda bort sin sticka igen. Alltså, det är ingenting nu regelmässigt ni fungerar över. Nej, alltså principen är nu att vi kör med ny demokrati. Det är jag som bestämmer. Ja, det är riktigt. Lavol, slå igång gången så kör vi igång. Med första cellen.
Hej kom. Vi ska kämpa, vi ska slå. Ingen ställer på för oss. Vi ska kämpa, vi ska slå. Ingen ställer på för oss. Vi ska kämpa, vi ska slå. Ingen ställer på för oss. Vi ska kämpa, vi ska slå. Ingen ställer på för oss. Ingen ställer på. Vi ska kämpa. Ja! Jajamän! Dags för första cellen. Ja. Får ni med tjejer? Ja. Tjena med! Ragnar, här behövs det de två tyngsta killarna du har, de starkaste. En i tornet, vi är två kvar. Ja, det är inte så mycket att prata om, va? Nej, det är inte så mycket att fundera på. Ni får varsitt par glasögon så ni inte får någonting i ögonen. Okej, jag vill säga en sak innan ni går in i cellen. Ja. För ni kommer nämligen inte att höra oss så väl där inne. Nej. Det finns en röd lampa inne i cellen. Ja. Och den är på vänster sida. Ja. För er. När den blinkar, då är det 10 sekunder kvar. Då bör ni komma ut. Ja. Så håll det i minnet. Ja. Okej? Okay? Men vi hejar på er här ute. Ska ni vara så generösa som vi drar till med till exempel att ni ska stänga av en maskin som finns inne här med hjälpmedel? Nu har vi nu var jag snäll i överkant. Jag lovar att aldrig hjälpa er så mycket mer. Jo, tekniska person. Kom igen, kom igen. Men kämpa på nu. Musket. Okej. Kontakter i vardagen är uppe till det, så jag kommer inte passa inte in. De har fyra pliggarna alltså. Det är fyra hål i den här skölden och det är på fyra järn som går ut genom den. Och ni får den på samma ställe alltihopa, då åker ni på fyra kontakter och ramlar nyckeln. Gör om det! Ja. Ni får pröva med en ny cell, istället. Nu, okay. Nu tittar vi upp hur det går om Bert klarar gåtan uppe hos fallet. Det gör jag. Då kanske ni får en nyckel där istället. Okej. Okay. Ja, som du ser här uppe så är utsikten fin. Ja, den är alldeles utmärkt. Men utsikten, om man inte klarar den här gåtan, de är sämre. Det är väl det som är planeringen, förstår jag. Då visste att jag inte gillar gåtor. Ja, men det är Gundes tanke. Ja, att man ska känna att man kan klara av det man inte tror som man kunde. Ja, jag tänkte läsa en dikt för dig, men jag tycker inte du ska hänga upp det på diktens litterära värden. Nej, värdet i nyckeln, förlåt mig, värdet i dikten ligger om du vet vad den handlar om. För då får du en nyckel. Kan jag dra dikten? Du kan dra dikten. Ja. Snickare i alla länder bör se upp med mina tänder.
så att inte deras händer blir förstörda än i sänder. Det handlar om alla sina plöjer. Snickare i alla länder bör se upp med mina tänder så att inte deras händer blir förstörda än i sänder. Ja, det måste vara en såg, va? Ja, det är så lätt. Jag tänkte att om ni inte kunde det, då kunde du ta den med sen. Ja! Han garderar mig lite, det var. Ja. Det var en trevlig början. Nu har han fått rätt start. Ja, här behövs det. Nu går vi till nästa. Ja. Här går vi på nästa och här ska det vara en tjej. Och en liten och smidig sådan. Den minsta du har. Liten och smidig. Ja, vi har kvinnokraft till höger om mig. Ja! Ja! Det är din tur! Ja! Ja! Här grejer du! Kom igen nu och kämpa på! Vänta, vi ska ta det i micken. Ska vi göra så? Grattis Bert! Var är fängelset? Du har aldrig kommit ända hit igen. Okej, nu gäller det att vara smidig. Kom igen! Okej, kom igen! Hej! Kom igen! Lycka till nu! Kom igen nu! Du kollar tiden. Check! Katarina, har du sett nyckeln? Nej! Titta efter nyckeln! Den är inne i nätet. Du ska försöka hitta en ingång i nätet och på så sätt får du nyckeln. Ja, ser ni någon? Vi får hjälpa den här nu. Ja. Du ska in i nätet, Det här röda hålet. Ja. Röda hålet? Ja, titta uppåt. Där! Ja! In genom det. Inom genom det. Ja. Ta tungt bara. Bra Katarina, den här grejer du. Det är inga problem. Men den här källan bör man vara snabb i. Var är du då? Bara nu. Ja, det är flera nät va? Ja. Ja, du ska ta in. Längst in i nätet finns nyckeln. Okej, vad vill du göra då? Leta efter ingångar. Leta efter ingångar, det är som en labyrint. Det kanske är på andra sidan eller... Det kan vara på andra sidan också. Titta här nu. Kolla upp bara. Kolla under också. Precis, det kan vara under eller ovansidan. Det är bra Katarina, kom igen nu. Kör bara. Bra! Så ja. Snabba på lite om det går. Du ska ta min här då. Ja, du får kolla noga bara hela tiden. Det finns en markerad ingång som man kan sticka in handen och ta nyckeln. Ja. Titta. Ja, visst. Kör nu. Men bra Katarina. Snabba på. Hålla ner. Hålla ner tiden. Vi måste komma ut nu. Nu är det bråttom. Nu är det bråttom. Jättebra Katarina. Kom igen nu. Jag får den här. Nu vet du ut. Det är bråttom nu. Öka. Öka. Hon vet att det är bråttom. Ja, skynda. Nu är det jättebråttom. Nu är det bråttom. Ja. Öka. Öka nu Katarina. Katarina. Nu är det urbråttom. Jag ser ingen utgång. Jo, det är samma utgång. Samma utgång. Titta uppåt. Titta upp. Oj, oj, oj. Det är väldigt... Ut med benen först. Det är jättebråttom. Kom igen nu! Kom igen! Jag har, man har toppen! Bra! Titta! Ja, precis på det. Precis på det. Ja, men fick jag hade ju höjt. Det här är alltså ett perfekt sätt att ta vara på tiden. Precis så länge ska man kunna vara inne i cellen. Nu sätter vi på den micken igen och så kör vi nästa. Ja? Okej. Okay. Nästa cell. Ja. Vi ska kämpa. Vi ska slå. Oh. Men du var kvar hela tiden nu i alla fall, det var det verkligen, det måste jag säga. Ja, nu är det dags för en av mina favoriter, och det är slut på den här uppvärmningen som jag hade i början här. Nu börjar det riktiga köret. Ja. Ragnar, här behövs det kraftigaste, starkaste du har. Och det gäller att ha en enorm kämpaglöd. Jag har bara en. Det har du bara en. Hockeyspelare. Morgan! Jag är med! A-I-K! Och nu vill jag se lite vilja här! Det kommer att vara en liten syra kanske. Andra nyckeln, kom igen! Ja! Kör! Ja! Okej! Grattis, kolla! Är det någon som känner igen den här cellen? Ja! Då får ni tala om vad man ska göra. Alla benen!
Precis, här använd är det... Använd benen! Dra dig ut din ben på benen! Här är det teknik. Och hjälp. Använd hela kroppsvikten! Sätt upp båda benen på kanten och dra dig ner! Louise, det här borde du kunna. Använda benen ordentligt och kroppstyngden, va? Dra båda benen och häng dig ner ända ner. Där, ja. Och det är vilja och envishet. Vilja! Du klarar det! Bra jobbat! Kom igen nu! Den är på väg uppåt. Den lyfter över ytan nu. 5 meter kvar! Båda benen! Kom igen nu! Häng dig ner! Kom igen nu bara! Ja, det är bara att kämpa på här. Du har gott om tid på dig. Jag tycker att det är ordentligt. Båda två. Jättebra. Ja, jättebra. Kom igen nu, Morgan. Andas lite kan vara bra. Gott om tid, Morgan. Vad bra med tid. Tänk på att du spöar HV nu om du vinner det här. Ja. Det är det bästa man kan göra. Det är alltså ännu tuffare nu när det har kommit ur. Nu kan jag ha lite chanser. Kom igen, ta det sitt. Det gäller det. Det gäller det. Inga problem. Ja, nu är det vilja alltså. Morgan. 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 Använd benen hela tiden. Använd benen! Ja, Morgan, det är bara kämpa på nu! Benen! Ja! Benen, du har inte många meter kvar nu! Och det har gått om tiden! Oj, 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 nu är det bara... Så nära. Han hade nyckeln. Så nära. Det är himla synd alltså. Han hade ja, det här är jättesynd. Men vi får ta nyckel vid nästa sen. Helt enkelt. Ja, vi åker. Ja. Vi ska kämpa. Vi ska kämpa. Poängtera så här nära, det räknas aldrig på folkdöden. Det måste vara på rätt sida. I långa lopp, vi kommer närmare. Ja, ja, ja. Men jag tycker det är dags för en annan nyckel, eller hur? Ja, det är det. Ragnar, här behövs det en kille och det ska vara en som är bra på balans. Bra på balans? jaha, han tittar på mig. Nej, men jag har inte tagit sidan. Men, vem har Bert på balletten? Du kör med Bert. Nej, du får ta det själv om du vill. Ragnar? Det ser ut som Bert tittar åt sidan. Du kör med! Okej, kom med dig Per! Kör! Ja! Okej. Ragnar? Ja? Ser du nyckeln? Ja. Ja. Vad tror ni? Vad tror ni jag ska göra? Man ska försöka. Just det. Bra på balans. Kanalpunkten nu. Ta ett lugnt bara. Det är bra, Per. Kanon. Ta ett lugnt bara. Jättebra. Har han seglat mycket? Jättebra, Per. Det är boxare. Nej! Lugn och fint. Ja, ja, en bra bit på väg där. Ja, du måste i mitten. Du måste upp på mitten, ja. Du måste upp på mitten. Säg det nära så här nu. Du måste upp på mitten. Mitten. Stå så att du får lite, igen. Lite kvar. Du har något va? Oj, upp igen va? Kom igen, kom igen. Hoppa lanta. Jag har mycket tid kvar. En håll ska du leta. Skål. Tycker ni att han använder rätt teknik här? Jag vet inte, det finns faktiskt olika varianter man kan köra. Har ni några åsikter? Inte en åsikt har jag här. Va? Alldeles för hat. Du hänger nätet där så händer. Det går inte att ta tag i det va? Nej, det hänger ut med väggen, så det... Och bara försöka kasta sig upp och hoppa. Det är en variant. Försök att ta en snabb grej upp och sen hoppa. Precis. Spring upp på den här nu. Hallå? Är det olja? Försök att bara springa upp på den. Ja, dessutom. Och ta tag i den samtidigt. Just det. När han får tag på nyckeln så ska han skruva av nyckeln.
Du ska skruva av nyckeln också. Ta sats nu. Ta sats nu. Ja. Ja, det är bra nu. Du hinner ett försök. Ja, men det där är bra. Det är bra. Härligt. Härligt. Ja, men det är inte helt fel tekniken då. Det är bra teknik. Nu börjar jag närma sig Per. Och vem håller koll på tiden då? Vad nära det där var. Måste ut nu. Ja, men han kan ju hålla sig i repet. Ja, ja, du kan hålla dig. Uff, nära. Men det skjuter ingen har den. Jag har lärt mig det nu. Det är så alltså såpat va? Ja, jag får såpat. Går inte på fest, det går inte på fest även i mitt kul. Ja, det var himla synd. Men nu, nu tar vi nästa nyckel. Yeah! Ja! Kom här! Vi ska kämpa! Jag skulle ta en gåta från Halle. Vad vandrar världen kring och tittar in i var stuga? Tycker jag är fin. Hur går det? Ja du, de har inte gjort så hemskt många än, men det går ingen vidare. De är ganska nära, men som du vet så räknas det ju aldrig. Nej, och de har en fånge tror jag. Nej, har de en fånge? Ja visst, han åkte ju finkan. Han som ska dra mina favoriter. Jag vilar bort mig nästan lite. Hur gick det? Hur gick det? Nej. Gick inte. Men det går bara glider ju även i mitten. Så vad måste du ta sats upp och hänga där uppe? Jag såg nästan förbi en monitor att du var på han en gång. Ja visst, där skulle du ha klippt och sagt bra. Ja, det räcker tyvärr. Jag tror inte jag behöver säga något mer, att det var ganska nära igen, men... Ja, nära skjuter ingen har lärt mig under. Ja. Ja, ja. På nästa istället. Ja. Och här ska du ha någon som kan räkna. Ja. Och det går att få hjälp av de som är utanför också. Vi har bara en som kan räkna, det är Bert Karlsson. Det är det? Ja. Du får hjälp av de här utanför, så det spelar egentligen inte så stor roll, men... De andra kan hjälpa dig utanför. Ja. Är du beredd? Ja. Ja, Robert! Lycka till! Okej, okay, här kan ni se. Okej. Han kan ekonomi. Okej, Bert. Bert. Ja? Ta riktigt god tid på det här. Ja. Tänk och räkna och... Jag ska ta... Och du har tre chanser på dig att få nyckeln. Ja. Två. Och ni får hjälpa till att räkna. 127 gånger 24. Ja. Ni fattar vad det går ut på att han ska välja och sådär, ja. 187 gånger 24. 370. 4740. Bert, har du fått koll på vad cellen går ut på? Han är så inne i sina räknetal nu. Bert, hör du mig? Ja. Har du fattat vad cellen går ut på? Ja. Ja, det är bra. 374, 3740. Och sen tar vi... 3000. Du måste peka på ett utav alternativen. Vad sa du? Då sätter han in en nyckel där. Vad sa du? Du måste peka på ett utav alternativen, det du väljer. Jaha. Ja. Du måste chansa lite va? Ja. Måste chansa lite istället. Du kan inte ta exakta tal, det kan man inte göra, det tar för lång tid. Du får ta överslagsräkning. Vad sa du? Stor överslagsräkning och chansa bara. Ja, det är alltså... 4 500. Ja, vi får ta 4 700. Jag tar den. Jag tycker han är lite väl noga alltså för tanken på tiden. Chansa! No! Nej, kom igen! Ja, han är en kvar. Chansa lite mera va? Ja. Nu är det sista 109 871. Då ska han peka på. Ja, så titta ner på var som kan ligga i närheten. Titta ner neråt och chansa på något. Du har alltså summan framför dig, nedanför det va? Bara peka. Ja, jag tar den. Okej. Okay. Hoppas nu då. Nej! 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 Nej, det är bara att komma ut. Kom ut och back! Du är nästan lite för
Jaså? Det blir jag, man kunde, ja, det var för svårt att räkna ut alltså. Jag hinner det. Första han var på gång. Ja. Men nu kör vi nästa. Ja, det är synd. Det är himla synd. Men nu får vi ta en nyckel i alla fall. Jaha. Maratonlopp. Ja. Ja, allting kan inte gå. Allt ska gå. Allt ska gå. Jajamän. Och du gör det på ett eller annat sätt också. Ja, nu. Här krävs det en tjej som har bra balans. Äntligen. Äntligen! Louise! Ja. Louise, nu får han hjälpa dig med det. Och men så gör det så ska vi ha drag i sticka om den som ska upp till Fader Fora för få nästa gåta, men det är en tjej som ska göra det också, så det är inte så många att välja på sen. Kaiu vill inte följa med i det här, va? Då följer du med alla upp till Fader Fora direkt. Ja, okej. Utnyttja tiden. Lycka till, Louise. Lyssna och koncentrera dig. Bert, du sköter coachingen av henne så kollar jag till dig. Okej, Louise. Ett litet tips innan du går in. Det finns inga handfästen. Okay. Du får leta egna handfästen. Ja. Tänk på det. I väggen. Ja. Nu är det bra, nu är det bra. Okej, nu hjälper jag för mycket igen. Jaha. Det finns jag att hålla sig. Jag får inte hjälpa så mycket, jag blir så här alltså. Är du med? Nämligen! Ja! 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 Jag vänder inte på den här för du är riggad och klar. Okej. Okay. Kan ni titta där och hjälpa henne? Den ryggen fixar det här. Nu vänder jag! Okej. Okay. Tänk på listen nu. Just det. Gå på listen. Ja, och att det är hål i. Och sen har du en... Då är det hål i. Ja, du är på rätt väg nu. Så ja. Ja. Ta dumt nu. Hon behöver inte tänka på säkerhetslisten. Utan bara ta sig ner på den här trälistan. Ja, och... akta dig sen efter ett tag. Vi ser till när den tar slut. Säkerhetslinan behöver hon inte bry sig om. Där ja, den är jättebra. Nu har du en meter kvar, akta dig nu! Den tar slut nu, listen! Måste titta ner! Titta ner nu! Titta ner! Tänk på att det är hår! Titta ner nu! Titta ner! Nu är det slut nu! Ja. Nu måste du gå över det. Ja. Ta ett stort steg. Så ja. Du behöver inte tänka på den där vajen. Bra! Där, bra! Ja. Jättebra! Lite till! Kabeln. Ja. Så ja, perfekt! Oj, det var ju fantastiskt. Får du hoppa lite? Ja, det var ju otroligt. Det är nyckel där borta sen då. Ja. Ta ett lugn, det bara ringer, inga problem. Upp i knät där i, hon ska upp där i det här fönstret. Upp i fönstret! Ja, ja, och där finns nyckeln. Där är nyckeln! Ja, hon har hittat, hon har tagit den. Bra! Toppen! Ta ett lugn nu! Och så gör vi. Ja, tillbaka. Vars? Tillbaka samma väg. Ta ett lugnt bara, ta ett lugnt. Du har tid på dig. Jag tycker det var ganska dåligt tips att titta ner. Ja, vi kan inte göra så mycket. Nu är den listen där. Nu får du se upp. Se upp nu. Nu ser du upp. Där ja. Snackar med tigrarna bara. Det borde hon göra. Det är en pluga på vägen. Kom igen nu bara, strunt i linan. Nej. Nej, det är inte så långt kvar. Nej. Ja, öka lite nu! Ja, det går nog här. Det går nog att öka. Öka nu! Öka lite! Okej. Okay. Och nyckeln fick hon! Kom igen nu! Kom igen! Härligt! Är du höjd där? Jag blev lite orolig där, Saga, när du skulle se hålet. Jag hörde när ni ska titta ner, han bara, jävlar! Jag tänkte, varför ska du titta ner? Du visste inte det då? Nej! Åh, herregud! Gud, har du bajskattat eller något förut? Nej. Nej, det var första gången. Bra, bra, bra! Bra jobbat! Så jobbar svensk mästare! Ja! Ja! Nu tycker jag vi tittar om ni får någon ytterligare nyckel upp hos Fader Fora och Katarina om att fixa det här. Just det.
Grattis. Det var starkt. Ja, verkligen. Ja, jag har en liten dikt den här gången också. Och det gick ju bra förra gången, så varför ska det inte gå bra nu? Hoppas det. Ja, för nu har ju en i fängelset och då slipper ju han ut. Ja, ska jag ta den så plågan blir kort? Gör det, är du snäll. Mm. För det mesta vänder jag ryggen åt er och säger aldrig ett ord. Men jag kan berätta, om ni vill, om kärlek, äventyr och mord. Har ni uppfattat? Kärlek, äventyr och mord. Regimt. Men alltså, för det mesta vänder jag ryggen åter och säger aldrig ett ord. Men jag kan berätta, om ni vill, om kärlek, äventyr och mord. Tiden. Det rinner lite till. Jag vänder ryggen åt er och säger aldrig ett ord, men jag kan berätta när ni vill, är tiden ute. Jag tänkte på en bok. Jaja. Men det är så när det är varmt. Men tiden, det stämmer ju med tiden också. Egentligen. Man vänder ryggen, men man kan berätta om kärlek, äventyr, mord. Ja, det är filosofiskt, det tycker jag. Men det ligger ju över min horisont. Så... Stackars Morgan. Nej, det var himla tråkigt. Det var inte precis vad ni behövde nu. Nej, men ni behövde sagt, definitivt inte en fånge till. Nej. För här har ni behövt haft det starkaste och kraftfullaste ni har, men... Han sitter ju i finkan, men nu får jag ta det nästan själv skulle kunna tänka mig. Det är bara bit ihop. Du får en säkerhetsanordning här. Den här ska du koppla på dig när du kommer in. Så du inte ramlar ner bara. Annars är det bara att köra på. Du kommer att fatta vad som ska göras när du kommer in. Är den upp? Nej då, det är visa nu att du tränar boxning en gång. Det är bara en säkerhetsgrej. Är du med? Kom igen. Ja! Kom igen nu! Ja, men lätt till! Ja. Jaha. Ska du bli fasthakad? Oj. Oj, man. Vet du vad du ska göra? Nej, absolut inte. Okej, titta på väggen. Titta på väggen. Titta på väggen. Ja, åt sidan, åt sidan. Höger. Du ska ta dig upp där. Vi hjälper ta de här pinnarna. Du ska ta dig upp där. Det är bara att sätta igång. Pinnarna går att ta loss alltså. Precis, han kan flytta med sig pinnarna. Du flyttar med pinnarna hela tiden. Och där. Och mitten sitter nyckel där. Precis, fråga om man ser nyckeln. Du får snabbare ner i början. Använd dem där två. Det står en luta. Ta den som står lutad mot väggen där. Säg till honom det, Louise. Okay. Ta den som står lutad mot väggen. Där ja, den har han fått med sig. Bra! Där. Så du bara sticka in dem där. Inte för tätt att börja med. Du måste ha dem i slutet sen. Och så kan han ta med sig den. Ta med dig pinnarna. Ja, precis. Allihopa. Du måste ta med dig pinnarna. Ta med dig pinnarna. Jättebra! Precis. Helt rätt. Ja. Helt rätt. Åh ja. Det är bra. Hur grejer du det här? Visst. Bara precis, man kan använda de här små nubbarna också. Det är bra att du klättrar på de nubbarna. Ja. Säg åt dem att han har pinnar vid sidan där som man kan plocka ner. Du har pinnar vid sidan du kan plocka ner också. Ja, det blir hans högra sida va? På högra sida. Ja, just det. Så ja. Du har typ pinnar vid högra sida där. Just det. Precis. Och vem håller koll på tiden? Ja, det gör. Där sitter vi. Det är bra Per. Jag fick rost i ögat. Kom igen bara, kom igen bara. Ja. Du har en pinne till där. Jag kämpar på nu. Var ska jag då? Vi sidan om dig. Ja. Du har en pinne vid sidan om dig. Det är bra Per. Just det, heja på honom där. Jättebra. Visst. Hur grejer du det här? Ja. Ta mer. Var ska jag? Ta mer en annan pinne. Ja, det är bara rycka loss pinnen där på sidan som hänger. Det hänger den på sidan där. Du måste ta med dig den. Ja, han måste ha den. Andra pinnen på sidan. Han måste ha den. Måste ha med den. Hallå, du glömmer igen den vid sidan. Ja, du måste. På höger sida. Du måste ha med dig den. Precis. Säg åt honom det bara. Ta med höger hand. Pinnen som hänger åt sidan.
Ja, nu glömde ni bort tiden här. Han är inlåst. Ni måste tänka på tiden alltså. Det är oerhört viktigt. Nu är det bara ni två kvar. Aj, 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 aj. Så han är fängelser också? Ja, det är han. Ni måste hålla koll på tiden. Det är urviktigt. Så nu, nästa cell, så håller någon utav er koll på tiden och någon hjälper till. Okej, nu går vi till nästa cell. Två på lika bra! Ja! Va? Snacka om Malta! Snacka om Malta! Det märks att, det märks att lagledaren var inne själv. Det är ju någon som ska hålla reda på tiden och det är inte som... Självklart! Jag får hoppa in och hjälpa till här nu snart. Ja. Nästan. Nu är det dags i alla fall, för en tjej. Och det finns inte så många att välja på. Du får ta av dig micken och skorna, för annars kommer du att... Tror jag... Inte ha så stor nytta av dem där efteråt sen, om inte, inte du tar av dig det. Tar av skorna. Precis, också. Det är bara att snöra av dem. Perfekt. Så jag tar hand om dem till dig. Och nu vill jag se lite kämpa här. Nu behöver jag en nyckel! Du tar den här nyckeln! Kör! Ja! Vad är nyckeln? Där är skor, måste han ner. Om du håller koll på det här. Louise! Louise! Ser du nyckeln? Den är där uppe i taket! Den är manisk nu. Kom igen nu, Louise! Kom igen bara! Kom igen bara! Louise! Nyckeln hänger i taket, så ja! Oj, vad nära! Kom igen! Kom igen! Har du nyckeln? Ja! Kanon! Det var kämpaglädje! Ja, det är kanon! Oj, oj, oj! Jabbi dabbi! Det är du som får rädda oss här, Louise. Okej. Okay. Andra. Tredje nyckeln! Ja! Skönhetskul! Ja, jag och Bert springer vidare. Du ska få tvätta av dig, för du kan inte springa vidare sådär. Vi ses om en stund. Okej. Okay. Ja, jag måste också tvätta av mig. Jajamän. Vi ses senare. Äntligen. Ja. Precis. Lugnt och skönt och överblick. Vi kommer igen nu. Vi vilar upp och sen ger vi järnet. Nej, vi har den här bara samma som förut. Jag ska kämpa, jag ska slåss. Och det tar du väl? Ja. Va? Det är grejen, Ola. Ja, det var bra gjort. Ni fick ju de tredje nyckel då. Ja. Ja, ja. Oj, det är inget direkt... Vem ska jag göra? Ja, vem ska göra det? Det är ingen direkt kargöra det du ska få göra här nu. Jaså? Men det är egentligen till för en tjej, men... Jag har ju inte så många att skicka in, jag kan ju inte kasta en kaju i alla fall. Du får ta det själv. Det finns inte så många som är det. Du måste hon säga till om tiden då. Ja, nu får hon väl men det måste jag få hjälpa till med, eller hur? Det är på dispens. Vi tar det skriftligt efteråt. Ja, jag tänkte väl. Någon måtta får det vara. Är du med? Ja! Yeah. Yeah. Nu då, fjärde nyckeln! Du tar nyckeln! Oj. Förstår du vad du ska göra, Bert? Du kan strunta i de genomskinliga. Jaha. Ta ner två i taget. Det är bara att köra ner händerna. Två i taget! Jajamensan! Räckligt! Känn ordentligt så du inte missar nu! Ja! Vad tyst det är här ute! Ja! Det är inget sådär jättepåhejning. För det är någon utav de där finns då. Ja. Men någon måtta, du ska väl ändå. Snart är du innan. Gå tillbaka samma väg och så ner i botten ordentligt. Riktigt ordentligt, du var noggrann. Snart men jag tycker jag kan få göra det den här gången. Snart är du inne och hjälper han lycka. Ja. Jag är väl värd. Ner ordentligt nu, värd. Ner ordentligt. Du har gått om tid kvar. Jag har så grova armar på ingenjörn med botten.
Kommer du ner i botten? Ja, det är bra. Är det inte stor? Nej, det är precis likadan som du höll i förut. Strunta i den genomskinliga! Strunta i den genomskinliga! Känn ordentligt nu! Hitta igen! Yeah! Oh, härligt! Och du kan doppa händerna här! Det låg en rött. Ja, visst. Ja. Det kändes väl skönt att få en nyckel i alla fall. Ja, det är härligt. Ja, det var bra i alla fall. Ja, nu har ni fyra nycklar i alla fall. Ja. Det är 60 minuter rullar och det är dags för nästa gåta. Och du har väl inte så många att välja på att skicka dit heller. Det blir körigt för dig, Bert. Så det är får bara... springa upp på talet. Det är bara att nu har du chansen att rädda ut allihopa ur fängelse om du svarar rätt på nästa gåta. Så då följer du med Allan och gör det direkt. Och så lyssna ordentligt nu, Bert. Lyssna nu. Det där grejer du. Kom du igen. Du är klurig. Ah, välkommen, välkommen igen. Det var jobbigt det. Ja, nu satsar de på dig. Ja, visst, det finns ju inte mycket värde på. Nej, det är fullt där nere. Alla är borta. Ja, det är ju det som är lite roliga med den här tävlingen också. Att då blir man ju nervös när det gäller mycket. Precis. Men det får man inte bli. Nej, jag hoppas jag klarar det. Ja. Jag ska säga ett ord som består av två delar. Och så talar jag om den ena delen och den andra delen. Och så talar jag om vad helheten är för någonting. Och är du beredd? Ja. Mitt första använder jag ofta när jag lagar mat. Mitt andra släcker törsten. Mitt hela finns runt omkring oss. Så har jag sett. Ja. Det måste ju vara vatten, två delar. Saltvatten måste det vara. Det är rätt. Ja! Du har fått ut dem! Va? Det är lite ensam. Det är klart! Det är klart! Det enkla kan vara svårt. Men med god vilja löser man. Bra, Robert! Ja, det är fantastiskt. Toppen! Du får göra som Bert. Du får köra ensam på resten här nu ett tag tills du har fått ner dina fångar. Är du beredd att klara nästa nu då? Ja, okej. Och jag säger bara, använd din skär. Oho. Är du beredd? Ja! Lycka till! Okej. Vet du vad du ska göra, Louise? Ja. Ja. Och det här med skärmen som jag nämnde. Se honom djupt i ögonen. Använd alla förförelsetricks du kan. Och du har gott om tid på dig. Jag säger till dig tid. Och dina kamrater är här nu också. Ja! Yeah! Vi är tillbaka! Ja, nu får ni pepp. Får ni spänn där inne? Åh! Du fick den! Och hur snabbt gick det? Vilken jämte! Välkomna tillbaka! Va? Vi ska kämpa! Vi ska slåss! Ingen käll är svår för oss! Puff! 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 Nästa nyckel! Ja! Kom igen! Vi ska kämpa! Vi ska slåss! Ja! Ja, nu har jag bara skrapat ihop den sjätte nyckeln. Och här ska jag ha det starkaste och slagkraftigaste du har. Han har vilat upp sig nu. Han har vilat upp sig! Jag sätter finkas, han är stark! Är du med? Säg till i tid nu, jag är med! Ja! Nu tittar jag bra påstående, för det gjorde de inte förra gången. Kämpa nu! Ja! Sjunde nyckeln nu! Okej, den här vet ni va? Det här vet du, Morgan! Fråga om man vet var nyckeln är någonstans som man har fått nyckeln. Vi måste peppa honom här. Kom igen! Lite strategi kanske? Kör bakom han! Fintan och ta fötterna som du kan. Inte mot ansiktet, men resten av kroppen får jag göra. Se upp igen bara! Upp igen! Kom igen! Fint ansiktet och kör benen! Har du sett nyckeln, Morgan? Ja. Bra, kom igen nu, Morgan. För guds skull. Slå pinnen bara, på benen! Ja. Håll koll på tiden. Jag vill bara säga det. Det är bra, Morgan! Slå benen!
Vi ska slåss! Ingen cell är svår för oss! Pop, pop, wow! Wow! Okej, hur många nycklar har ni? Sex! Sex? Ja! Går det inte under? Japp! Kom där, kom igen! Ni har ju sju nycklar! Ja, sju! Jaha. Det blev sju nycklar till sist i alla fall. Ja, och fulltaliga igen. Ja. Back in business. Ja. Hur kändes det, Bert, att vara ensam där ett tag? Då började du fundera. Ja, det är väldigt mörkt måste jag säga. Ja, hur som helst. Det är historia. Kom ihåg, tänk framåt och se möjligheterna istället. Det är dags för äventyren. Jag klarar av sju nycklarna och äventyren börjar ju med att man någon går upp till farfara och får den första chansen på att få en ledtråd till lösenordet. Och det drar vi sticka om bland killarna. Vem som går upp. Nu igen. Oj, är de hungriga idag? Den som har stickan som är mitt emellan, den går upp till farfara och får första. Ja, det är garanterat. Hjälpen. Nej, det är Mårten. Nej. Mitt emellan. Ja, det är du. Ja, det är Per Ragnar. Ja, Per Ragnar. Alla upp till farfar. Lycka till! Kom igen, Per! Koncentrationen! Och nu hoppas jag här att ni biter ihop och sen ser ni bara möjligheter med det som är kvar här. Vi kör. Ja. Men hur var hon att brottas med? Hon var lite hal. Oh, hon var hal. Hon var stark. Hon var stark också. Men det är du med. Ja, lyckades faktiskt rätt bra. Då tycker jag vi tittar hur det går för Per Ragnar uppe hos farfara. Han är lurig den gruppen alltså. Så har ni era skyddnycklar. Nu kan ni komma in och ut ur själva skattkammaren. Men nu behöver ni ett nyckelord så att ni kan komma åt skatten också. Äventyret börjar. Nu börjar äventyret. Jag kommer att ge dig tre påståenden. Som kommer att ge laget ett ledord om du kommer på det. Mm. Och jag kommer inte säga mer än om att ditt förslag är rätt eller fel. Men kom ihåg vad jag sagt. För att om du inte just nu kommer på det i värmen och i stressen så kanske du kommer på det lite senare. Jag ger dig alltså tre påståenden. Ja. Ett. Jag tillhör gruppen Dubbelvingarna. Två. Jag har givit namn åt en giftig svamp. Tre. Jag är en viktklass i boxning. Det är ett ord. Jag tillhör Dubbelvingarna. Jag har givit namn åt en giftig svamp. En giftig svamp. Jag är en viktklass i boxning. Jag är en viktklass i boxning. Ja. Jag tar detta till mitt hjärta och förvaltar det väl. Åh, tack. Det går säkert bra för er. Han hade något listigt i tankarna där. Jag undrar vad han tänkte, för det verkade som han visste svaret. Ja, då är det dags för första äventyret i alla fall. Och vi ska dra sticka bland tjejerna om vem som ska göra första. Hej, nu kommer Per Ragnar. Hej. Hur gick det? Jag upplever att jag har det första ordet. Det gör du? Jag har tänkt på vägen hit. Jaha. Ska jag säga det? Nej. Jo, det får du göra. Fluga. Fluga. Jag tillhör Dubbelvingarna. Jag har gett namn åt en giftsvamp. Jag är en viktklass i boxning. Fluga. Flugsvamp, flugvig. Ja, visst. Det låter ju rimligt. Det är rimligt. Bland tjejerna, varsågod och dra stickan. Kortaste stickan gör nästa äventyr. Eller första ska jag säga. Och ni har chans på den andra ledtråd. Louise börjar. Louise börjar och du ska in i den här luckan och du får snabba på lite. Lite smidig är du och det är bara... Det är bara hoppa in. Att hoppa in. Kom igen Louise. Vi är med. Vi ska kämpa. Vi ska slåss. Katarina, du följer med Alain till nästa äventyr för det ska vara en tjej som ska göra det också. Okej. Okay. Kom igen. Lycka till. Kom igen. Är du klar? Kolla tiden. Jag kollar tiden. Ja, det är ingenting.
Och det gäller att skruva. Du har 2 minuter och 30 sekunder på dig totalt. Skruva bara. Lugnt. Så ja. En till där uppe. Ta ett lugnt bara. Det är uträknat att du ska hinna skruva normalt. Djuren är jättemätta. Ja, de är lika nyfikna. Nu kör vi. Ja, det är bara krypa på här. Det här går jättefint. Ja. Det är precis samma benspark som i fjärilsim. Åh, så söta de är. Ser du de söta? De är dessutom vegetarianer. Ja. Snälla. Jag får ta med mig en hem. Det var drygt 100 stycken. Ja. Hon simmar 200 meter med. Hur går det med skruvningen då? Det är 3 där. Det är 3. Du har en där nere också. Nere. Den är lite stirrig. Ja, hur är det med ögonen? Ta ett lugn. Skynda dig tycker jag. Så, kör nu. Tryck dem framför dig. Tryck ut dem. Kom igen nu. 1 minut kvar. Kom igen. Nu får du rappa på. Stress. Lite stress är det. Ja, 1 minut. Det är läskigt. Kom igen nu bara. Ja, nu får ni peppa er. Det är lite stress. Du har 3 där. 30 sekunder kvar. Kom igen Louise. Ja, skynda. Kom igen nu. Ja, nu. Det gäller att skynda. Ja. Kom igen bara. Ja. Där. Åh, oh. Lisa. Inne. Du kan dra ut nu. Inne. Ja, jättebra. Då drar vi vidare. Hon kommer att få komma efter oss. Vi drar till nästa äventyr. Katarina. Kom igen. Hon kommer ut och kommer efter oss. Det här går ju bra! Vi ska kämpa, vi ska slåss. Ingenting är svårt för oss. Puff, puff, puff! Du är riggad och klar? Ja, det ser ut så va? Ja, och du har förstått vad det går ut på. Du ska alltså flyga upp här nu och hitta en ledtråd som står skriven på den platta ytan framför Fort Boyards, det här tornet där farfar är. Och det är eran ledtråd om du hinner läsa det medan du är uppe och vänder där. Ni andra, ni ska... Du är inte höjdrädd, eller hur? Nej, jag är inte höjdrädd, men det här vet inte fasen. Det här grejer du, det gör du. Innan vi skickar iväg dig så ska vi dra sticka om nästa äventyr. Hej! Grattis, det gick bra. Bra där. Dra sticka, är det killar? Ja. Längsta stickan gör nästa äventyr och vem har den? Minsta. Det är Morgan, då följer du med alla och gör det direkt. Det här får de andra grejer utan dig. Ja, jag fixar det. Vi spar vi lite tid. Alltså, Per Agnar och ja, du kan dra den här spelet och spänna åtna lite till så flyger de på andra sidan då. Så flyger de lite extra högt. Bert, du kan ta yxan och avlossa skottet sen, men du får stämma av med Katarina så att hon är beredd. Ta ett djupt andetag. Spänn åt den lite grann till så kommer den en bit till. Ja, det är väl lika bra att riva jajamensan, det där grejer du. Bert, stäm om med henne. Ska jag titta fram, rakt fram från början också? Ja. Är du beredd? Ja. Okej. Woo! Titta efter ordet! Inte ett ord hon säger. Jag ser ingenting. Såg inte det? Titta ordentligt! Hittar ordet? Nej, jag ser det nu, men jag såg det inte förut. Aj. Kan du läsa det? Nej, alltså jag ser var den ligger någonstans. Jag trodde den låg plant nere. Aj. Vi lät dra vidare. Vi lät dra vidare. Har vi fluga inne? Nu kommer de fira ner dig. Fluga och inne. Den låg 2 meter upp så här. Jag tror att den låg platt nere. Ja. Är det okej? Okay? Ja, och jag hade koll, men jag letade. Såg inte det? Ser cool ut. Okej, vi kommer igen. De spänner löst så kommer du efter oss. Vi följer med alla. Ja. Kom igen. Vi ses sen. Ja. Vi ska kämpa, vi ska slåss. Ingenting är svårt för oss. Nu jäklar måste Morgan ta det. Ja, men ni har en chans till nu. Nu tar det.
Då så, Morgan. Ja, är vi här. Här går alltså ut på att du ska klättra på den undre repen här och hålla i händerna i det övre. Du blir fastspänd här och du har 2 minuter och 15 sekunder på dig att gå ut till den där kapseln. Ser du den? Jag ser den. Och grabba tag i den, hämta den, ta den med dig över tillbaks hit och sen langa över den till lagmedlemmarna. För i den där kapseln så finns det ingen ledtråd som du kanske tror, utan det är en nyckel som går till det här låset som sen, här är den riktiga ledtråden. 2.15 från att du har satt på fötterna på repen. Båda fötterna. Båda fötterna. Och sen är det bara att gå. 2.15 har du på dig. Du glider du, precis som på isen. Relativt gott om tid. Okej. Okay. Det blir. Ja, men vi väntar. Vi väntar. Agerar du? Djupa andetag. Ja. Då kör vi igång. Morgan. Ta tag på den här Morgan istället. Ta lugnt. Så ja. Hitta balansen, ja, det är bra. Bra balans där. Kom igen. Jättebra. Tittar han neråt också? Ja, jättebra Morgan. Kom igen. Hur känns det? Kom igen. Vill du veta det? Nej, kör bara istället. Ja, det vill vi. Nej. Visst är det härligt att vara uppe i luften Morgan? Visst, underbart. Jag känner inte att jag koncentrerar sig. Det är bra att du spänner kroppen så där. Ja. Det är bra. Spänn armarna. Kom igen, bara akta dig bakåt. 2.15 har du alltså på dig. Det är lugnt. En och en halv minut har du kvar. Ja, det är bra. Ja, ska tillbaka. Och du ska tillbaka samma väg, hoppas jag du har förstått. Lugnt, det är fint. Det är bra. Jättebra, Mara. Ja, men det är helt rätt teknik. Ja, det gör det framåt. Bättre det än att korsa benen och sådär, va? Ser du kapseln? Ja. Okej. Jättebra, Morgan. Det är lugnt. Nu har du. Ja, jag är urbra. Nu tar du ett lugn bara. Han gungar emot dig nu. Ja! En minut kvar. Ta den nu. Bra. Nu kör du. Stoppa den i munnen eller någonting. Så du inte tappar den. Så ja. Perfekt. Kom igen nu. Kom igen nu. Urbra. Nu har du tekniken. Det är bra. Så ja. Ja, det där grejer du. Det är inga problem. Oops. Kom igen bara. Spänn armarna. Försök ta lite längre kliv. Ja, nu börjar det bli bråttom. Jag vet att det är jobbigt att säga det, men jag måste. Nu tar han ju Bamse kliv. Ja, det är jättebra, Bamse. En halv minut kvar. Kom igen bara. Se till att jag ska kasta. Du får chansen om du vill. Gå lite till. Men det är stor risk att den kommer ner bland tigrarna. Nej då, försök att kasta. Nu måste du nog pröva om du ska. Ja. Var beredda då. Nej! Nej! Lite nej, för nej. Högt. Det var synd. Här skulle så han ha varit. Nu. Där skulle han ha varit. Ja. De hjälper dig in. Du får komma efter oss till nästa äventyr. Men du tappar. Vi sticker vidare till nästa. Kom igen! Det är farligt att kasta den. Det är så måste pricka så precis. Annars är det stor risk att man bommar det här hålet där vi står. Vi kör vidare på nästa äventyr istället och det är bland killarna. Jag fixar inga höjder. Kortaste stickan den gör nästa äventyr som är bland herrarna. Det är Berts tur. Nu måste du skärpa till det här så du fixar det här för att ni, den här ledtråden den kommer ni behöva i slutändan. Ja. Är du med? Ja! Du fixar det! Lycka till! Lycka till! Vad ska jag göra? Du vill! Leta! Va? Okej. Kommer du ihåg den här? Har du sett den här förut? Spindlarna. Ja. Spindlar. Då vet det är spindlar, Bert! Då vet ni vart han ska in någonstans då? Han ska in genom en liten dörr. Du ska in genom en liten dörr! Där ja, där är den! Där. Bra! Där är den! Ja. Bra! Jag letar i de här! Nej! Tillbaka! Bakom dig! Där! Bra! In där! Se åt honom försiktig med djuren. Var försiktig bara med djuren! Ja, så på baksidan. På baksidan, på magen sitter han! Det vet han säkert. Ja. Förut. Men påminn honom för säkerhets skull. Var försiktig bara. Många kan vara. Ja, plocka på sig så många som är bra. Så många som möjligt. Hur dåligt på kastet? Så många som möjligt. Men du kämpar bra. Vad sitter det för någonting här då? Så. Har han några lappar? 2 minuter kvar, du hade 3 när du började. Det är bra, Bert. Det är bra, Bert. Det är jättebra.
Du känner på en organisation för att du tar samma. Han får sortera dem. Lägg ner dem försiktigt. Numrera dem. Ge dem namn. Ja, du måste vara försiktig med dem. Men inte, ja. Lyft dem i kroppen. Jag har bara en lapp. Och den här vetar nu han gör, lyft dem i svansen. Akta, akta. Lyft dem i svansen. Det var en lapp. Där var en lapp. Där var en lapp. Ja. Bra, Bert. Ja, urbra. Försiktigt, försiktigt med dem. Försiktigt med dem. Han är snabb. Han är Ta det lugnt. Jag har tre. Jättebra. Försiktigt med dem. Fyra. Nu. Var vi en minut kvar, eller? En minut kvar! Ja, sen kommer det på sig rätt. Försök och kolla några extra, alltså. Han tror han har. Han tror han har det. Men det är alltså, det ska tilläggas att det är flera nitlotter bland de här lapparna. Ja, det är det. Så det är bara en enda spindel som har, eller skorpion som har... Kolla av dem då. Fyra stycken. Hur känns det? Ni som ser. Nej, det är inga. Du är inte rädd för spindlar. Jag fick okej, jag till och läs nere. Du fick det. Var någonstans? Läs. Där. Oj. Av en spindel eller en skorpion? Var lite oförsiktig tycker jag. Nej, kom igen. Skulla dig själv. Ja, men det är ingen fara. Upp med den nu så ni ser vad det är. Inget där. Och nästa. Där ser du. En atom. Inget. Ni. Hus. Fluga inne hus. Fluga inne hus. Vi drar vidare. Ja, vi är på stickan. Jättebra match. Nu måste vi ner. Tid slut. Är det 60 minuter? Nu är det snart rökfärdigt med tiden också. Yes. Ni har alltså 60 minuter har snart gått och det är alltså in i skattkammaren och ni måste få lite hjälp och få upp den här stenen för den är ganska tung. Lyssna nu. Ja. När ni kommer ner här så är det en labyrint bort till en grind. Och när ni kommer till grinden så ska ni vänta på mig tills jag ser till att jag fått ut, Monica har fått ut tigrarna. Sen har ni 3,5 minut på er att hämta pengarna om inte labor redan har slagit igång gången. Så den kan ta slut om ni är på väg också om ni inte är skyndare nu. Så det är bara att hugga upp, hugga i och upp med locket. Okej! Japp! Akta benen nu här så jag ramlar i. Kom igen! Ja, det är bara en. Vem tar nycklarna? Ja, hopp ner! Grace, kom igen! Tiden rullar om 60 minuterna går som sagt. Så får jag din... Av med mikrofonerna. Så akta så ni inte trampar på några fingrar där. Viktigt. Merci. Tiden rullar. Ja. Snabbt, snabbt. Pinna på. Vänta så vi ser igen. Kom igen. Snabba på. Kom igen. Det tar för lång tid. Öka lite. Katarina. Nu kör vi hjulet om gången, nu är det slut på tiden. Kom igen nu, skynda er. Nu är det bara Monique som ska få ut tigrarna, sen är det bara öppna grinden, jag säger till. Har ni hunnit dit? Är ni framme? Ja. Ja. Kan ni se hur det går? Ja, jag är framme. Öppna grinden, du får öppna. Upp med nycklarna i låsen. Ett
tips hade nog varit att ta ur de där nycklarna innan ni kom hit kanske. Tiden rullar, skynda er. Ja, det är bra. Så vrider ni på dem va? Ja. En nyckel kvar här. Kom igen. Lycka till. Så. Och ni som är klara kan väl gå och ställa er då kanske? Ja. Nu är det lite taffliga nu va? Så! Ja, vrid om! Ja, gott det! Kom igen! Här, här! Åtta, andra hållet! Vänd på er, vänd på er! Vänd på er! Vad bokstaverar jag? M, O, D, E! Vad blir det? Moder! Monique! Vänta! Ta ett tag. Var beredda. Stå still. Ja! Ja, det gäller att skynda sig på det. Vad smart att de ställde kvar Katarina här så fick... Ja. Om de hade behövt offra hade det gått fortare att få tid henne. Ja, precis. Man har tänkt till lite i alla fall, ja. Men jag tyckte de var lite taffliga. Ja, ja, precis. Men nu har de förlorat en del tid här på... Hon var sist inte och hörs tillbaks. Ja. Nu är bäst att akta sig här. Nu har Aspri vid kullspring. Ja. Ja, men kom igen. Bra på... Bra leveranser här tycker jag. Vadå, andra näven om det? Nu kommer vi tappa vinst. Ja. Det ligger ut så här. Kom igen. Det är bra spring. Härligt Katarina. Kom igen nu. Katarina. Ta så mycket vi kan. Kom igen! Snabba dig! Oj, där ja! Oj! Ja, det blev en del. Jag tyckte det var lite smart drag att sätta kvar Katarina här. Så om de hade behövt offra någon av dem nära till huvudet. De har tänkt till lite, men när de bara tafflade med nycklarna här, jag tog lite väl lång tid. Tycker inte ni det? Ja! Det blir lite pengar i alla fall. Jajamensan. Va? Hur är det med pumpen? Ja då. Det är pumpar och pumpar och pumpar. Ja då. Ska vi bli med dem och bära fram pengarna? Det är det, Anna. Det ser rätt bra ut. Tittar ni ovanför dörren där sen så ser ni hur mycket det blir. Ah, det blir bra på att göra det där. Titta ovanför dörren. 28 000 är det som är bra! Härligt! Det var inte dåligt. Va? Det verkar som fortet har börjat brinna. Varje cell springer som en dimma. Gunne ser ut som han skurit en lök. Men det är bara lite Ragnarök. Pop, pop, oss! Ja, det är härligt. Jättekul. Ja, det gick bra till sist. Ja. Men summeringen totalt sett, det var lite down ett tag när de missade lite på det. Så det är ren dramaturgi, allt för spänningen, underhållningen. Ja! Är du nöjd, lagkapten? Ja visst, det är bra. Lagkapten har en stor och viktig roll på fortet. Åker humören ner så då brukar det gå sämre, men det gick till sist. Hoppas ni har haft roligt. Underbart! Det blev lite skadigt. Nu lär vi sticka, som du brukar säga, Gunde. Vi måste sticka dig med båten. Ja, lite slitt blir det. Ni måste ha skatten med. Ja, vi måste ha med oss skatten. Den har de jobbat hårt för. Ja, ni sliter. Kaptenen får ta den. Orkar du bära den? Thank you very much. De hjälper dig säkert att bära den. Ska vi ta kampsången den sista gången? Hej då! Ja! Vi ska kämpa, vi ska slåss. Ingenting är svårt för oss. Ha, ha, ha! Ha det bra, ha det bra. Hej med er! Hej då! Ja, det var ett glatt gäng, det måste jag säga. Hoppas ni har haft roligt där hemma. Det har jag haft. Tack så ni har. Titta nästa gång. Hej! Vad som går jorden runt, eller världen runt och tittar in i vår stuga.
Det säger man att det är solen i Halland, och det kan se ut gåta. Men vad som är det tyngsta trä på jorden, det finns det olika uppfattningar om. I Dalarna säger man att det är oket, i Halland säger man att det är frälsarens kors. I Småland säger man att det är skaftet, bödelns yxe. Och i Sörmland säger man att det är tiggarstaven, så en gåta kan ha många olika svar. Men hon som kom hit upp till mig och sa att tiden för det mesta vände ryggen till henne och sa aldrig ett ord till henne. Hon kan naturligtvis haft den upplevelsen. Men en gåtas lösning måste vara mer allmän för att jag ska kunna godkänna den. Men det var bra av henne att hålla fast vid sitt svar. Man ska inte alltid bry sig om vad gamla gubbar säger. Jag skulle gärna vilja skriva upp ett plus i min bok till henne om jag bara hade någon aning om vad jag gjort av boken. Ja, det får väl anstå då, tills jag hittar boken. Donner kallar sig laget som Kajo kommer med en ishockeymålvakt med.